Men vad ska du ha den till? Ja, det kan man ju undra. jag har ju gett mig på galna saker här för, men jag tycker det är synd. Jag menar, här har vi en gammal resa från 70-talet. Jag tycker det är synd att bara slänga det där. Hallå. Är läget? Ja, det knallar på här. Ja. Hur går det då? Är den räddningsbar? Ja, för hundarna. Jag plockade ju säran och jag var ju lite rädd för oljetåget där, för det hade ju stått direkt på backen. Men peppa, det är räddningsbart allting. Och olja var det i den, inget vatten överhuvudtaget. Så det var väldigt förvånansvärt att det var så pass friskt. Jag hade inte varit rädd för att starta upp den med den oljan som var i, så frisk var den. Oj då. Så ja, det kanske har kört en halvtimme, en timme med den oljan och sen har det hänt någonting med ventilen. Och sen har det blivit stånes. Och sen har jag även kollat koppling och sen grejer. Det var lite rostigt men fullt funktionsduglig. Så det är egentligen bara rengöra, blästra, måla lite och så här och sen ihop med det. Så kommer det fungera. Och kammen så fin ut och ja, lag jag har mätt upp och det håller måtten och allting. Så det är väl tätningar, packboxar och lite sånt här då som har, de var ju ganska hårda och uttakade så att där får man väl byta det. Och sen behöver man ju topplockspackningar, så det är ju en komplett packningssats med packboxar och alltihopa. Jag har både rivit, gått igenom vad som behövs och konstruerat lite. Som bland annat, det satt ju ingen generator på den. Så då ska jag ju ha en extern generator vid sidan om. Och sen gillade jag ju inte den här oljepickuppen. Det var väl sådana grejer de inte tänkte på för. Eller kanske inte brydde sig, utan de kanske fyllde på lite mer olja så att det hela tiden sök. Här suger den ju upp oljan. Och den sitter mitt i oljetåget. Men jag menar, när du ger fullgas, ja, då åker ju all olja bak här. Och så svänger du. Ja, då lägger sig all olja här. Längs mig. Och då får inte den en jävla chans att suga någon olja där. Nej. Ja, kanske lite grann, men ja, jag tycker det, när du har en vanlig tvåhjulsmotorcykel, när du lägger ner motorcykeln, då har du centrifugalkraften som gör att oljan, den ligger i mitten här. Den åker inte över. Men har du då en sidovagn, där då är ju motorn hela tiden plan, och så börjar det svänga, och då kommer ju all olja över. Så då har vi gjort en annan konstruktion, hade jag. Jag svarvar till en grej där, sen är det ett mässingsrör. Gjort en liten sil så att det inte tar med sig några stora grejer upp. Och lagt på lite vikter här då. Så att det blir som en pendel. Som en klocka, moraklocka. Ja, ungefär. Man ser om man håller tiden på. Ja. Och sen har jag gjort denna då med en liten packning här som har, den är inslipad så att den ska glida lätt. Även den här som sticker in här är inslipad. Sen har vi då ett överfall. Den ska sitta så. Det här är inslipat. Man ser att han är lite tunnare där än där. Och det är för att oljetåget ska få plats sen. Det är väldigt tajt. Det är lite kvar att slipa in. För de här skruvarna vill jag ju kunna dra åt så hårt det går. Och ändå ska ju den här pendeln kunna gå lätt här då. Så nu är det ju när man kommer en kurva, då åker han över dit. Sen kommer nästa kurva, då åker han över dit. Den kan liksom hänga fritt här. Sen har vi även gjort då när du bromsar kraftigt. Ja, då vill ju all olja åka fram och lägga sig här. Då har vi gjort i oljetåget en vägg. Den kommer sitta precis upp här. Och då kan ju, när oljan kommer här, ja, då stänger den luckan till sig så. Men det finns små kryphål här så att det kan flyta ut sen när han står helt parallellt. Men sen när du gasar på igen, ja, då kan oljan åka åt det hållet. Men den kan liksom inte åka fram och lägga sig här. Så den ska passa. Sen har jag även då gjort på oljetåget. Det har borrat alla kylflänsar här. Utom den i mitten.
Och det är för att oljan ska kylas bättre. Ju större yta man har, ju bättre kyler det. Och sen kan luften gå här emellan och cirkulera. Och sen då när den här sitter på plats, då kan man tillverka en kåpa som sitter hela vägen fram här och sen blir det som en liten tratt ut. Och sen ligger den en centimeter ifrån så att när luften kommer här så tvingas den in och sen går den rakt över. Så då blir det ju som en oljekylare. Istället för att ha en separat oljekylare med slangar och allt möjligt, ja då använder man den här. Och det kommer vara fullt tillräckligt för att kyla. Så långt med det. Men var har du fått de här idéerna ifrån då? Det är lite eget påhitt. Man hade ju kunnat göra på ett annat sätt och det är ju då torrsump. Och då har du en extern pump som suger oljan härifrån och trycker in den i motorn. Och så har man en tank vid sidan om. Det är bökigt. Det ska man då köpa pump, du ska köpa en kylare till den och du ska ha en tank och lite sånt där. Men här vill vi göra det så enkelt som möjligt för oss. Vi ska inte tävla med den här motorcyklerna och större grejer, utan vi ska bygga ihop en motorcykel som är lite rolig och ha någonting att köra. Lite backrace och lite. Nu kan vi vända upp. Så. Startmotorn är genomgången. Han ser för jävligt ut, den är ju rostig och på utsidan, men det är ju att han har stått utomhus. Men invändigt då kan man se på kol och allting att den här är aldrig använd. Så det här är en ny startmotor de har satt dit, så det är ju lite kul. Sen original, då sitter det ju en generator direkt monterad på axeln här. Och det är en kona här innanför som den sätter på ankaret. Här har vi då gjort en rörstycke. Så att vi får tätningen här emot. För den tätningen sitter ju i den här kåpan då. Det är ju den här. Så då måste man ju göra en hylsa här som är precis som ett ankare. Och sen har vi även då gjort ett lock. Innanför här sitter brytarna. Och de har ju varit skyddade förut med en stor kåpa som har suttit över alltihop detta. Så det har ju varit en kant. Upp hit, förut ner hit och upp. Den har jag kapat den och slätat ut alltihopa så att jag får en kortare motor och lite smäckare. Och sen har vi gjort den kåpan. Så. Och den sätts fast med en sån bygel. Vad har du gjort den där kåpan av då? Det är aluminium. Den är gjord i två stycken. Dels den och sen en remsa runt och sen en svetsad här. Då. Och sen polerad. Så det fungerar. Och sen ska vi ha då en extern generator. Då har vi tagit en Ipodenso. En sån 50 ampere. Det är väl egentligen det minsta de har. Jag tror det finns en tunnare så här, men ja, vi tar den här. Den har jag liggandes med. Så att här har vi gjort en förstärkning på insidan. Svetsat i. Jo. Och så gängat. Så då sitter den ju stabilt. Med en bult där. Sträckan sitter i en kombinerad skruv. Det är M6 på den sidan och M8 på den sidan så att man kan använda den till att skruva fast kåpan plus hålla det här staget då. Nu skruvar jag inte åt helt och hållet här. Det är bara lite provisoriskt så det ser. Men då sitter den så. Men vi måste ju då ha något som driver den här generatorn. Jag har tagit ett sånt likadant hjul som det är. Jag har gjort det lite koniskt, så den passar på den axeln. Perfekt. Så. Plus att den lägger an emot den kanten. Och det behövs inte mycket mer för att den här när den driver generatorn, den drar åt sig själv. Den här bulten lika väl som den också drar åt sig själv. Så nu får den då en utväxling 1-1. Det är ju lika stort hjul där som det. Och det är inga problem. Det var ju så original på denna. Ett varv på det var ett varv på generatorn här inne. Så det här kommer bli precis likadant som förut. Det är bara att nu får du en extern generator. Skulle man få något problem med denna,
Det tar liksom 3 minuter att skruva den skruven och den skruven. Den med generatorn dit med en ny. Istället för om den generatorn skulle gå sönder där, då får du nästan riva hela motorn för att kunna få den där. Sen måste vi då ha någonting här. Original så har du en sån här hög kåpa som går bak. Sen sitter det även någon luftrenare här, så att det är en rätt så stor motor. Då har vi gjort en sån här liten med ventilation. Och det är ju ett nät här som jag knackar till då så att det ska vara lite snyggt. Det här ska ju då limmas fast. Nu har jag bara satt fast det med tejp så länge. Som man ser. Här är ett par fästöglor. Där har vi 2 hål. Original. Här bak får vi bara 2 hål och har försänkta skruvar. Men tanken är att den ska sitta. Så. Då får man ett lite skydd och så blir motorn mycket snyggare också. Även här gjort den här fasningen är så. Så jag har ju tänkt att det ska sitta 3 strömbrytare. En för tändning, en för startmotor och en för tvångskörning, bränslepump. För bränslepumpen kommer jag att köra via ett relä. Så när jag får oljetryck så slår det till reläet och då går bränslepumpen igång. Men när man ska starta upp en kall motor behöver man lite extra bränsle inne för gasen. Då trycker man på den knappen och pumpar det in. Men sen om motorn skulle stanna, då stannar även bränslepumpen. För skulle du köra vält eller någonting eller ner ett dike, motorn stannar men pumpen den fortsätter att gå. Och så börjar det läcka ut bensin och så börjar det brinna. Så det är en säkerhetsgrej då. Sen har jag då gått igenom allt som behövs. Lite tändningsgrejer. I och med att det är dubbelstift på denna så har vi tändplattan här. Och på den sitter det då en brytare. Så. Men jag ska ha 2 tändspolar. Och då tror jag inte att den här brytaren är tillräckligt hållbar. Det tar stryk alltså. Den som sitter på den sidan sköter höger sida. Och sen sätter man en här som sköter vänster sida. Och då får man antingen göra en ny platta eller får man ta den här. Det här är ju som en släpsko som ska smörja lite. Men den här behöver inte smörjas för den kommer aldrig gå ner i Europa och köra 24 timmar om dygnet. Så där behöver vi ha extra brytare och där köper man ju 2 nya. Och sen behöver man dubbla kondensatorer så där får man ju ta. Det använder jag gamla kondensatorer. Jag köper inga nya för jag har dålig erfarenhet av nya kondensatorer går ofta sönder. Så jag tar en kondensator ifrån en gammal bagge eller gammal golf eller någonting med brytarsystem. Så det behöver vi och vi behöver en ny ventil. För det var ju en ventil som var trasig i topplocket. Vi behöver en packningssats. Vi behöver oljefilter. Det sitter ju dubbla så här inne i motorn. De här är ju inte direkt skitiga men det sätter man inte dit när det är gamla utan det köper man nya. Det är inga stora kostnader heller. Kolvringar, om det finns. Ett par begagnade avgasrör. Så jag har kröken här, ska vi se om det finns. En kardanbälg vid kardanen där som jag har sett är trasig. Men sen är det ju så att jag har varit spelat in hos Kent. Ja, precis. Han verkar ju ganska kunnig där när det gäller BMW. Det är inte bara BMW-frälst. Han borde ju kunna veta vad det är för grejer. Och han har ju också reservdelar, vilket är bra. Ja. Så att då får han hjälpa oss att lista ut vad det är för typ av motor. Ja, precis. Man märker att den är seriöst trimmad. Det är ingen klåpa som har hållit på, utan där sitter smidda kolvar, högkomkolvar. Topparna är ombyggda och signerade med OJ. Så det kan vara lite roligt att se om han känner igen dig. Hörru, du får ju säga på återseende då. Ja, det får vi göra. Hej på dig. Hej.